Preben Sövik, vinnarcirkeln som har vunnit med Bottnas Idol. Grattis! Tack så mycket. Du satte dig där utvändigt och ja, avgjorde ganska säkert. Ja, men han är lite segstärk typen och han går den tempo han själv vill. Och jag passade med dörren när Robert inte ville släppa där, så fick vi hellre massera sönder honom i sista varvet istället. Så du kände dig rätt confident där? Ja, men det gjorde jag. Jag hade koll på honom rätt så tidigt tyckte jag. Och självklart, jag hade en bra häst i rygg, men när Jocke svarade eller kom ut i tredje där så svarade min rätt så rejält, så jag var faktiskt rätt säker in på upploppet. Och säger du om Bottnas Idol annars? Nej, men han kom till mig här i vintras och var lite ängslig av sig, men Lova har gjort ett jättebra jobb med honom och fått lite självförtroende i honom, och han är fortsatt rätt så grön alltså, så det ska bli kul att se utvecklingen på honom. Du har många strängar på din lyra. I söndag så kvalar du in en galopphäst som galoppamatör, eller hur? Ja, men det är mycket som händer de dagarna nu, så det är lite kul att det händer lite. Ja, stort grattis! Tack så mycket! Preben Sövik som alltså plockar hem sjunde racet tillsammans med Bottnas Idol.